Mer än ett dygn efter slutsignalen i årets fotbollsallsvenska så pågår festen i Malmö. Här kommer en rapport från ett skånskt segerdygn. Malmö FFs väg ut i Europa började redan idag med en bussresa som blev en lyxkryssning i ovationernas tecken. Malmö ställde upp för sina guldhjältar och kantade gator och torg i en gemensam glädjeyra. Polisen uppskattade att över 30 000 människor fanns på plats för att hylla sina ljusblå. Ja, man inser ju hur mycket fotbollen i MFF betyder för Malmöborna utan att bli melankolisk, som man ska säga, eller sentimental. Men det är ett sånt här mottagande är ju det värmer såklart. Och ja, det är ett minne som man kommer att ha med sig. Lite i skymundan, smygan i kulisserna, fanns som alltid byggare Borg. Lagbyggare Hasse Borg. Ständigt i tjänst oavsett var han befinner sig. Polisen. Så polisen måste ju ändra, köra direkt till Stortorget. Det är ju först nu man börjar fatta vad vi har gjort här. Va? Och vilken längtan det har funnits efter det här. Va? Så att, intrycken blir bara starkare och starkare. Och mycket har du själv längtat då? Oerhört mycket, men det är ju faktiskt så att jag var inställd på att vi skulle bränna det alltså. I och med att vi inte hade avgörande egna ändå. Därför blir ju lyckan desto större, men det tar tid innan det kommer. Och just nu, titta ut här, det är ju helt otroligt. Men byggare Borg har förstås redan blickat framåt. Nu ska det byggas ett lag i Europaklass, så är det tänkt. Den dagen man blir nöjd, då är det lätt att man blir omkörd också. Vi har naturligtvis andra mål än det här. Va? Nästa steg är ju att försöka att i framtiden kvalificera oss i ett slutspel i UEFA-cupen eller Champions League. Och jag tror att man måste ha en sån målsättning om man överhuvudtaget ska nå dit. Vill du tycka in på några namn där, såklart? På nyförvärv? Nej, det är alldeles riktigt. För att? Nej, men det är ju så att det är klart att det finns tankar om nyförvärv. Men just nu så man brukar säga nu ska vi smälta det här och suga på det här några dagar. Sen har vi naturligtvis en strategi på vilka spelare vi letar efter. Va? Hasse Borg bestämde sig för att fixa ett SM-guld. Nu har han andra målsättningar. Han vill vinna och han är väldigt målinriktad och är ganska rak i vad han vill. Vad han vill egentligen. Han har värvat bra spelare. Några.